Emil Andersson, bordtennis. 26 år, kommer från Arboga. Just när man fick hålla i racket själv för första gången så var det väldigt kul. Och man kunde få över de här bollarna som man länge hade liksom inte klarat av. Utan man hade stått där i flera dagar utan att klara det. Och sen så till slut så gick det att få över dem. Det är att det är en sån snabb och utvecklande sport. Man kan alltid utvecklas och bli bättre. Samtidigt som det är, man får mycket vänner i sporten också. Så framförallt att man träffar mycket bra människor som man kan få vänner för livet för. Det har ju såklart betytt otroligt mycket. Hade jag inte hållit på med idrott så hade jag ju haft mycket större funktionsnedsättning än vad jag har såklart. Så idrotten har hjälpt mig mycket till att liksom bli en bättre människa och fysiskt bättre människa. Såklart man ska testa pingis. Det är ju det bästa som finns enligt mig. Det är ganska lätt i början att få ögonen för det. Man behöver inte vara bra från början utan man utvecklas successivt. Och så är det otroligt roligt och en snabb idrott.